Vi är tillbaka från semestern och befinner oss i Mickes bil. Vad vi har att se fram emot i denna bloggvideo är bland annat häftiga platser. Ja. Jävla fågeljävel. Här ut. Helvete. Här går inte på mig då. Nej du. Ja, vi har kört för långt. Där är den ju för fan. Nej, sluta. Du får inte säga så när man inte är där. Nej, jag var inte där först. Fan. Vi är ute på djupt vatten kan man säga. 130 meter vid T-korsningen. Sväng till vänster. Käften! Det känns ju som att ligga här ute alltså. Är det långt? Vad hette den sajten vi var inne på? Det verkar nu, när vi läste lite mer om den här källan, verkar det nu som att tornet... Det har aldrig funnits här. Och det är rivet och på det stället där det var. Och det var precis utanför Karlstad. Ja. Men vi skulle ändå förbi här till det andra feta stället som ni snart får se. Obehöriga motorfordon. Kör in då. Ska jag göra det? Ja. Åh, oh, jävlar! Det är ballen. De är nästan för sönder. Ja. Det är ja, äckligt och förorenat vattnet där. Kan man komma upp? Tyckte jag hörde något. Oh my god, what's this? A stranded ship. Det är en helikopter här. Inga problem. Vi klidar ihop. Jag vill kika ner i hålet. Det är rätt säkert att vara här inne och filma. Ja, ja. Jävla ruttet här. Fan vad fett. Ta någon bild här. Jävla snyggt tak alltså. Det står vatten här inne, det är snyggt. Vi ska nu trotsa döden och gå in i en väldigt svår passage. Den är tala. Då går vi. Jävlar alltså! Kolla den här spindelnätet. De är helt fyllda. Kolla hur mycket mat det finns i de här. Den här är inte jävla hållbar. Det finns inga spindlar. Bara mat. Oh, det är rätt mycket vegetariskt också. Fan, då, ska jag öppna den? It's locked! It's locked from the inside! Jävlar, vi kan inte komma ut. Ska jag ta av kameran? Ja. Vänta! Den här bänken... Jag tror vi gick på grund, grabbar! Vänta, jag ska ta en fetare bil. Ja. Det ser ut som att jag har gått på grund, Micke. Ja.